vad jag har hittat. En liten Volvo-bil. Va? Nej. Det här är en Saab. Volvo, vilken förolämpning. Jag ser ingen skillnad på de två ändå. Jo. Det är skillnad, ska du säga. Att Saab är bäst. Det var något som pappa lärde mig ända sedan första gången jag råkade säga brum. När pojken kom så var det givet, ge honom det största i livet. För dag jag nämnde motorblock, allt som står skrivet. Mitt hjärta slår som en pistong och jag tar lyckliga små språng vid varje bilbytesgång. Jag är lite Saab-tokig. Jag flammar upp och får eksem och alla handa hudproblem och Saabs blå och röda emblem. Jag är lite Saab-tokig. Jag åker på semester 4 veckor varje år till Tyskland med familjen. Saaben bara går och går. Jag önskar när min son blir stor att allt jag lärt han bara gror. Tills dagen kommer jag tror man köper sig en egen Saab.